hit, två, kör. Iväg i kvällens sjätte lopp, V65, fjärde avdelning, bra start av favoriten 5 Global Nelly. Utifrån kommer nummer 7 Sanna Streamline, 5 Global Nelly till ledningen, 7 Sanna Streamline på utsidan. Det låg till starten 3 Special Dream. Gruppledare nummer 1 Öna Sonja, vi har då andra utvändigt för 6 Frasse Linna. Sedan följer som tredje på innerspår nummer 2 Super Grace. Tredje utvändigt för 4 Juicy Face. Fjärde invändigt till nummer 8 Comp Z. Som fjärde i andra spår 14 Elindra Sonna. 500 meter på 17,1. Lite längre ner i fältet så har vi femte invändigt för nummer 13 Ferrari in Red. Bakom på innerspår nummer 9 Jolly De Brest. I andra spår har vi som femte häst nummer 15 Flax Avenue, sjätte utvändigt 12 Coming True. Där bakom i sjunde utvändigt nummer 11 Kelinda. Där kommer ledande favoriten 5 Global Nelly till varvet och passerar där på 17,6. Attack från sista platsen i tredje spår kommer nu från 10 Photo Princess. Samtidigt som Global Nelly går ut på slutrundan med 7 Sanna Streamline på utsidan. Först i tredje spår nummer 4 Juicy Face. Medan bakom i tredje spår 10 Photo Princess. Med från kön i tredje spår också 11 Kelinda och nummer 12 Becoming True. Ledande favoriten 5 Global Nelly ut på den sista bortre har nu 700 meter kvar. Leder med 7 Sanna Streamline snett utvändigt ryggledare nummer 1 Öna Sonja. Chatt i tredje spår 4 Juicy Face, 1500 meter på 17,4. Attack i fjärde spår nu av nummer 10 Photo Princess som går starkt i spåren. Vi har de 400 meter ifrån mål strax mitt i slutsvängen. Favoriten 5 Global Nelly jagar sjätte raka segern från debuten och har grepp om loppet med mindre än 300 meter kvar. Fram på utsidan nummer 10 Photo Princess, där bakom ett Öna Sonja. Nummer 5 Global Nelly har greppet med mindre än 200 meter till linjen. 10 Photo Princess försöker i andra spår. 5 Global Nelly går undan här dryga längden före 10 Photo Princess. Sjätte raka segern för nummer 5 Global Nelly. Global Nelly har byggt ett staket i sin rad och bygger vidare på det när hon tar sin sjätte raka seger. Och det är ju få förunnat att en häst vinner ett lopp. Vinner man då sex så mår man ju givetvis väldigt bra. Björk Goop tränar även denna fyraåring efter Super Arnie som vi kanske får se i försöken till drottningens pokal eller något sånt där. Gratulerar! Tack Kristoffer! Om vi börjar från början, för spår 5 och Super Arnie och en Global Nelly som har visat lite skarpa tendenser. Det var inte drömspåret i alla fall. Nej, det är det inte. Men hon har blivit så mycket bättre hela tiden tycker vi för varje lopp. Och hon har blivit vettigare och så att jag trodde nog att det skulle gå, men det galoppvisk fanns det. Sen fick du en bra start till och med. Ja, precis. Aldrig aktuellt att släppa Tommy Karlstedt förbi i början och sen ta över och köra på safety? Nej. Global Nellys bästa egenskap, för nu har hon ändå fått en bra uppfattning om hon är på banan när hon tagit 6 segrar. Jag tror hon har blivit bättre, bättre på alla sätt och vis. Hon har blivit bättre att ha att göra med, hon tar åt sig träningen på bra sätt och utvecklar sig på ett fint sätt. Det är det som är bästa med henne.
Hur valde du att köra tempot första varvet som du hade några bra hästar på tillägg som du inte ville bjuda in givetvis? Och ändå gick det relativt fort till slut. Ja, precis. Jag hade gärna kunnat ha kört lite långsammare, men Tommy så slog på lite grann och Nelly ville dra på lite så fanns... Ja. Det var rätt så lagom tempo. Det var en snabb avslutning. Det var ju de två hästarna från 20 som utmanade ändå, så det gick inte alldeles för sakta där fram, utan ja, det görs det så bra. Och det känns som det finns en hel del kvar att ta på henne. Det är huva med gummitut och liksom, hon verkar ändå rätt opressad fast du driver på henne. Ja, precis. Hon har fortfarande en del utrustning man kan liksom öka på eller ta bort så att säga. Så det finns ju att göra på henne, men än så länge så behövs det ju inte, utan hon går så gott hon kan just nu. Och nu är det final i Diamantstoet som hägrar. Ja, det blir tuffare och tuffare. Det har ju varit gått mot hårdare och hårdare motstånd och hon har klarat av det än så länge, men nu blir det riktigt tufft i final såklart. Och sen får vi se en försök till drottningens pokal här, när det är vår och härligt. Nej, tyvärr inte. Jag tror inte hon är anmäld faktiskt. Jag tror att hon är anmäld till storchampionatet bara, det är nog det enda. Härligt, får vi sikta dit. Grattis! Tack så mycket. Sen har vi några goa gubbar, eller goa pöjker kanske man säger, de är från Karlstad. Vem vill prata? Lasse tar vi. Gratulerar! Ja, tack så. Det märktes att du var glad när hon gick över mållinjen. Ja visst, det ska den vara. Hur många hästar har du varit med på innan Global Nelly? Ja, jag vet inte, 20-30 stycken kanske. Har du haft någon som tagit 6 raka? Nej, aldrig. Är det lite extra nu när du står med dina kompisar? Och... Ja visst är det det. Hon är ju född hemma hos mig också. Där, så. Det är mycket som är lite extra helt enkelt med Global Nelly. Ja, precis. Stort grattis! Mm, tack så. Global Nelly vinner 100 000 kronor när hon vinner V654 med Björn.